Hej! Välkomna till veckans avsnitt av TV Tillberga. Nu är hösten här och det blåser och regnar om vartannat. Det är både vågrätt och lodrätt. Men nu kan vi se fram emot en massa roliga grejer. Och varan trogen nu, traditionerna försöker vi bevara. Det blir en julmarknad i Tillberga i år igen. Och den kommer att bli den 22 november. Lördagen den 22 november och platsen blir Tillbergaskolans matsal och skolgård. Det kommer att bli, vi försöker hålla det ungefär som tidigare år. Det blir Freddy Amigo kommer att vara på scen. Och det kommer att bli Trix som kommer att köra den avslutande showen, en eldshow. Lite nya killar i år, men vi, eventuellt beror på vinden hur den kommer att bli. Jag är inte säker, men det ryktas om ett världsrekordsförsök i eldkastning. Vi får se, eldblåsning, vad heter det? Stefan? Ja, så heter det. Ja, eldblåsning säger vi. Eldkastning. Det kommer att bli ett sånt världsrekordsförsök om vinden ligger rätt. Sen blir det knallar och det kommer att bli skolklasser som säljer. Det kommer att bli scouterna och det kommer att bli... Ja, det blir som vanligt. Och här ska vi hjälpas åt och sprida ordet att det är lördagen den 22 november. Det är då man ska befinna sig i Tillberga. Så vi får absolut rekord med folk ever. Ja, det var det. Sen har det hänt andra grejer. Jag har varit ute och rest. Och det kommer att bli lite mera information om senare. Tillberga Ganska Service har varit på en resa till Irland där man har träffat liknande verksamheter. Det var en studiebesöksresa som Lider Norra Mälarstranden arrangerade som jag fick vara med på. Och det var några dagar där vi var och tittade på en hel del olika projekt och även liknande organisationer som Tillberga Ganska Service. Vi kommer att återkomma med lite mera information från den mycket inspirerande resan. Ja, Stefan, nu ska vi gå över och se på en lokal aktivitet som har varit, nämligen skoljoggen. Även den en tradition i Tillberga. Ja, Fredrik, nu är det upp till bevis då. Vi snackade ju förut om att du såg fram emot den här skoljoggen. Vad tror du om dina möjligheter idag? Jo, jag tror att jag har chans att vinna. Det är många bra som är sjuka, så ja. Vad tror du på för tid då? Ja, mellan 27 och 30. Mm. Ja, du, jag önskar dig lycka till och vi får se vid målgången vem som kommer först. Om det är du eller någon annan. Kör hårt. Tack. Emil och Fredrik, ni valde att gå i mål tillsammans. Varför gjorde ni det? Alltså, jag vet inte. Det är fel idé, men ja, det är lugnt. Det hade ju varit lite spännande med en spurtuppgörelse här. Ja, det hade också varit. Man ska göra det fredligt och snällt. Ja, i och för sig. Ni delade broderligt på vinsten i årets skoljogg. Är ni nöjda med loppet? Ja, det gick bra. Du tog i så det varit en liten olycka här på slutet. Ja, men jag klagar på att jag åt för mycket innan. Kanske skulle ha laddat upp på ett annat sätt. Ja, kanske det. Men grattis till segern, grabbar. Tack. Tack så mycket. Bra, Emil. Samma. Heja. 32-20. Det är Madde. Ja, det är Madde. 33-20 och 33-21. Kom in nu, Madde. Det är första tjej. Ja, Madeleine Julin, först in av tjejerna, grattis. Tack.
Vad tyckte du om loppet? Det gick bra. Var det någon del som du hade lite jobbigt i, eller var det, gick hela loppet som du hade tänkt dig? Nej, alltså det var ju så traktorspår där man skulle springa och man typ vrickade i fötterna hela tiden, så det var lite... Underlaget var inte det bästa då? Nej. Ja, men du verkar vara en överlägsen segrare i tjejklassen i alla fall. Nu kommer nästa tjej in här, men grattis till ett väldigt bra genomfört lopp. Ja, tack. Vi säger grattis till Madeleine, Emil och Fredrik till segern i årets skoljogg. Vill avslutningsvis berätta att det finns bord att boka på årets julmarknad. Det finns både inne och ute för skolklasser om man vill kanske samla till skolresan. Eller bara det att man vill vara med och sälja någonting och bidra till stämningen. Det kan man kontakta mig på 021 81 65 03. Eller mejla på kontoret@tillbergages.nu så försöker vi hjälpa till med plats. Det rinner på fort, men vill man vara med så hör av er så fort som möjligt. Ja, det var väl allt. Jag ber att få önska er en trevlig vecka i höstens Tillberga. Vi hörs!